Idag ska vi prata om medhörning och hur man introducerar en ny kollega till röst. Jag har med mig Ulla-Bella som kommer hjälpa till idag. Hon kommer bli introducerad till röst. Ulla-Bella kommer ha på sig ett SRX3-headset. Och jag som lärare kommer ha på mig terminalen. I det här fallet så har vi en A720X-terminal. Jag som lärare kommer ha ett trådat headset, SR20, och jag ansluter det till terminalen via kontakterna. Alla A720-terminaler har kontaktering, vilket gör att man kan ansluta trådat headset. Jag som lärare tar på mig headsetet, och när jag agerar lärare så fungerar ju bara medhörningen. Min mikrofon är avstängd. Jag som lärare kan också gå max 10 meter bakom den som blir upplärd. Och det har att göra med att blåtandskopplingen har en räckvidd på max 10 meter. I det här exemplet så använder vi en A720X-terminal. Men det kan ju vara så att man har en terminal som inte har kontakter. Hur gör man då? Jo, då använder man terminalens USB-kontakt. Och det här är någonting som alla 700-terminaler har. I USB-kontakten ansluter man en liten kabel som man då kopplar till en högtalare eller något annat dito istället för headsetet. Hur gör man för att möjliggöra medhörning? Man går in i Voice Console och får lite info om parametern man ska ställa. Uppe till höger finns applikationshjälp. Klicka där. Sök efter SRX Supervisor Audio Enable. Klicka på den och du får info om hur parametern fungerar. 0 som är defaultläge är medhörningen avstängd. 1, då hör man både vad terminalen och vad plockaren säger. 2, då hör man enbart vad terminalen säger, vilket också brukar vara vanligast eftersom man oftast hör vad plockaren säger. Därefter går man in under fliken uppgiftspaket och antingen skapar ett nytt uppgiftspaket för medhörning eller redigerar i ett befintligt. I mitt exempel redigerar jag ett som redan finns. Jag går in i uppgiftspaketet och väljer att redigera uppgiftspaketet. Under fliken enhetsinställningar, avancerade inställningar, skriver jag in parametern SRX Supervisor Audio Enable och det här fallet med värdet 2, vilket betyder att jag bara hör vad terminalen säger. Jag sparar ändringarna och laddar ner uppgiftspaketet på nytt i terminalen. Därefter är medhörningen aktiverad. Nu kanske du tänker att det är bra att alltid ha medhörningen aktiverad, men det är det inte. Bandbredden på blåtanden kan bli överbelastad, så därför bör den bara vara aktiverad på det man hjälper och inga andra.